blir. Så ni får ju gärna vara med mig här nu då. Och då är det så att då börjar vi med ett vitt kardstock som vi lägger upp på det. Sen har jag en sån här, jag vet inte vad de heter, men det ska finnas andra storlekar också. Och de har jag inte nu. Detta är storlek nummer 2 är det. Så den kör vi med tänker jag. För den var rätt lagom storlek. Och den här filmen kommer inte bli lång kan jag säga. Bara så ni vet om det. Så då börjar vi med att rita av den här. Och då börjar vi rita ytterkanten. Och sen så ritar vi innerkanten också. Så var den färdig. Sen då så ska man bara göra lite trekanter så här. Och det är inte så noga hur man gör dem, men det är, eller hur breda eller så där. Det är bara att rita lite. Det är mest bara för att man ska kunna vika in kanten sen. Och nu gör jag detta ganska så snabbt eftersom att jag vill att filmen ska ta flera timmar. Och den här, jag kände inte för att förbereda detta i så många steg för att det är väldigt många olika steg man ska göra. Och då tänkte jag att då är det bättre och då får vi köra som vi kör så får det bli som det blir. Så, sen ska man klippa här då och istället för att klippa runt då så är det bara till att börja med att klippa de här hacken. Det här kunde man ju förberett. Men då var vi tvungna att göra 15 olika hattar och det räcker med att göra 2 kanske. De är inte så roliga någon av dem. Alltså de är roliga att göra men man vill ju inte göra hur många som helst. Om man inte då ska gå på studenten. Och det ska inte jag detta året. Jag har liksom ingen som tar studenten. Vad jag vet. Tar vi väck den. Så att, och studenten är i den 14:e springer de ut här i Halmstad då. Sen är det väl olika var i landet man bor då såklart, men här i Halmstad är det nu den 14:e tyckte jag det stod i tidningen. Jag har ju så dålig koll på det här för mina barn har ju tagit studenten för länge sedan. Så att då har man inte så stor pejl på det här längre. Men så hittade jag den här hatten. Jag såg en bild på internet och jag tänkte, ja, den måste jag göra. Så det fick vi ju bara att sätta sig och göra den här då. Och den blev rätt okej, faktiskt lagom stor. Jag vet inte den här storleken på ringen. Jag vet inte om det står någon storlek på den. Det står bara cirkel 2. Men där står ju inga mått. 6,75 och 4,50 inch. Ja, innersta ringen är väl då 4,50 inch. Tror jag, diagonalt. Och den andra är väl 6,75 på andra. De här ringarna då, de köpte jag ju för 100 år sedan. Alltså det var ju i början när jag började skratta. Så det var typ 2003 eller något. Så jag vet inte ens om de går att få tag på Fiskars längre. Det är möjligt att de har på sin hemsida, det vet jag inte. Men jag använder dem faktiskt väldigt sällan måste jag säga. Jag har varit på väg att sälja dem flera gånger. Men just idag är jag ganska glad att jag inte gjorde det. Yes. Så ni ser, detta tar ju lite tid att sitta och klippa så här och detta är bara första gången vi ska klippa ett par gånger till sen. Så därför kommer det inte bli en ganska lång film och då får det bli lite sånt här dösnack emellan. Och det är ju där vi skulle haft en livesändning. Det hade varit betydligt mycket roligare att få lite svar också. Men då krävs det ju att man har de här 1000 följarna och det är så irriterande så det. Så. Då har vi en liten sol eller vad vi ska kalla det. Så. Och då är det bara till att böja upp kanterna efter den här linjen då. Vilket också tar väldigt lång tid.
Och då ska man ju helst ska du försöka bli runt, men det kommer ju inte att gå, va? Så är det ju, det har jag insett för länge sedan. Och det kan man se på denna här. Hur ser man på tag i den? Det är ju inte helt runt, man ser ju att det är lite kanter och sådär. Men så är det, den är inte maskingjord, så att då får det vara så, helt enkelt. Så att det är inte mer med det. Lite skit får man räkna, men det ska synas att det är hemmabygg. Jag kan berätta att jag har en granne här nere som har en, eller han har inte nu, men förra sommaren så hade han en pool i sin lilla trädgård. Och den här poolen, den täckte ju hela trädgården. Så du såg ju inte att det var gräs, utan så fort du kom ut öppna balkongen så stod en pool i vägen liksom. Det var bara hoppa rakt ner. Så jag ska göra en pool till honom i nu när han fyller år. Så, nu har vi gjort detta. Och då ska vi ta svart papper. Oj. Och så ska vi ha en skärmaskin. Och nu kommer ju inte detta pappret räcka runt där. Så då får man skarva lite och göra två omgångar. Nu får jag så och köra lite. Och så kör vi. Där ska vi. 2 mm kör vi. Om inte den blev för kort. Jag hade 2 mm på den andra. Jag får testa också. Det är lite för kort blir den faktiskt. Ja, men om vi då testar och tar 2,5 så blir den väl för mycket då. Det är ju det att man får ju testa sig fram. Det beror ju på hur långt du gör. Hur långt du ritar de här strecken. Så att säga. Med trekanterna. Hur höga, hur spetsiga du gör. Och hur bred din andra kant. Hur bred denna kanten är. Så att säga va. Därför är det ju väldigt olika hur måtten blir och hur man vill ha det och sådär va. Ja, den blir jättebra. 2,5. Då kör vi en styck 2,5 till. Så att därför får ni ju mäta det lite själva. Beroende på vad ni utgår ifrån för att få er en cirkel. Jag menar man kan ju göra detta med en ett kaffefat exempelvis. Det går alldeles utmärkt. Nu måste jag bara dricka lite. Så kaffefat går säkert alldeles utmärkt också att göra. Så länge man bara får till de här rundningarna. Och som ni ser nu så är den ju inte helt. Den är ju spetsig här lite så. Men det kommer man ju aldrig ifrån. Du kan aldrig få det helt rummet. Inte jag i alla fall. Så att. Jag ska bara se så att den. Och ni ser att det kom till saknas en liten bit. Så jag tryckte till en extra bit. Så, nu ska vi sätta lite tejp på den här. Jag hade velat ha en bredare tejp. Så vi kör väl med denna då. Den andra har jag alltså inte limmat ihop någonting. Mer än blommorna på ovansidan. Jag har bara tejpat. Hela tiden. Dels blir det inte lika kladdigt. Dels slipper jag vänta så länge. Och dels så funkar det faktiskt. Bättre tyckte jag då. För det glider inte. Sen när du har satt tejpen i mitten så drar du bara så här så du mjukar upp det lite grann. Med tejpen på. Just för att tejpen ska fastna. Sen ska vi ha en bit där. Var har jag lagt den då? Där var den. Man hittar ju aldrig grejerna här. Och tar man med en liten bit av pappret bara. Inte allt. Då blir det genast mycket jobbigare. Så. Sen lägger du mössan. Jag hoppas att ni ser nu. Ni inte får mitt huvud i vägen. Och sen är det bara att trycka till då. Så drar man ju bort den här tejpen efterhand. Se till så att du trycker den svarta remsan neråt nu då. Mot ditt bord. För att annars så blir du galet va? Blir du inte jämnt så att säga. Och så är det lite mäckigt här med de här då va. Och det dumma som jag märkte är att man får inte försöka. Då har du väckt för mycket tejp. Så kanske en flik här borta sätter sig fast. Och då blir det bubbligt på den i mitten va.
Så att jag ska se om det går med den där nu. Och man får liksom inte dra det heller. Så. Jag kommer ju pressa lite. Det kommer inte ge sig, för det ska till mycket till innan vi är färdiga. Så, att... så gör vi samma sak på en till. Men eftersom jag då inte behöver så lång bit till nu, så sätter jag inte tejp på hela den här remsan. Jag sätter bara en liten bit. Just för att det ska... Man behöver täcka två bara, det är dumt. Vi skulle ha den, skulle vi ha. Så. Men den är rätt söt. Sen skulle jag helst vilja ha ett band i den. Sån här Sverigeband. Och så man kan hänga den på själva studenten. Från talsen, tänkte jag. Men jag hade inget sånt hemma. Nu är det här. Nu vill jag ju inte ha en glipa där. Kanske. Så att jag kommer att sätta den omlott. Så den täcker liksom halva där. Det kan man alltid dölja sen. Så, och likadant här i slutet då. Så länge man nu då bara klipper rakt. Så funkar ju det. Så. Det var ju så långt färdigt. Nu ser man ju att dessa räckte ändå inte med den bredden. Så då får man vika ner de här flikarna lite sen. Att man tänker på det. Så det var ju den biten då. Ska jag bara trycka till kanten här. Och så kan man ju klippa bort de här. Fläparna, tänkte jag. De kommer inte att synas i alla fall sen. Så, nu ska vi se om den här skön. Oj, nu tappade jag den såklart. På den vägen då. Nu har ju en skärm över. Sen innan. Jag vet inte riktigt om den passar i proportioner. Jag tycker denna blir lite större än den andra. Förstår inte det. Den kan man funka på. Då. Precis. Får vi dra ett. Detta är alltså bara en liten mindre cirkel. Det är, eller mindre och mindre. Det är insidan på den. Och så har jag bara klippt den i halva. Och sen behöver jag inte ha någon linjal till detta. Nu så ska vi bara rita en. Rita en halvmåne så. Och så ska vi här då dra lite såna här. Trekanter. Vi kan klippa upp dem. Det är mycket många trekanter man ska ha, inte på denna kanske, men på de andra var det lite värre. Jag vet inte om jag tycker den blir lite liten kanske. Vi får se. Blir den för liten så får jag göra nej. Så. Och så ska vi dessa vikas upp. Viker de upp mot dig liksom på framsidan då.
Så, och så ska vi se där på baksidan. Så. Ja, kanske inte blir så tokigt ändå. Så, och då slänger vi på den. Och den kör jag bara med lim faktiskt. Och den är rätt bra, man kan reglera den och styra in den lite grann på den. Ska ju helst vara rak. Nu vill jag inte, nu vill jag det. Då ska vi se vad vi hade sömmen någonstans då. Den hade vi där och då ska vi ha den. Nej, du tack så. Den ska vi ta bort. Och så kommer. Så. Och då är det liksom bara till att sikta in den här på något sätt. Och så trycka till. Som en smäck. Det var så långt. Och den där lilla kan vi peta in. Inte med den platt. Det är nackdel med att man rensar limflaskan med den här. Det blir inte bra. Ja, sätter en blomma där istället. Så. Nu så ska vi ha ett vitt papper. Vad har jag det nu då? Det är inte det. Och då ska vi ha våra remser igen. Och eftersom den nu då var 2,5, då kör vi denna på 1,5. Så tror jag kanske att det kan bli bra. Vill han inte mäta på det hållet? Mäter vi på det hållet där. 1. Och detta, alltså det här med måtten, det är helt utifrån er själva, hur alltså hur cirkeln är hos er. Så det går att modifiera hur mycket som helst. Nu blir denna ganska så liten, eller ganska liten blir den väl inte, men den blir ju inte jätteliten, men den blir ju inte jättestor heller. Så att, sen kan man ju vinka kanter och sånt där, men jag har faktiskt inte brytt mig om det på denna. Han vill inte fastna där. Så ska vi se om detta går som jag vill. Då kör vi lite tejp. Nu vill jag ha min röda tejp. Den var där. Så tejpar vi. Den här röda tejpen tycker jag faktiskt är riktigt bra, för den är skarp som, eller skarp, stark som kören. Men den är faktiskt också lika stark, så att det är inte så sån skillnad på dem egentligen, men jag har bägge dem tror jag i album, det är det bästa som finns. Så, nu ska vi se om vi kan få ordning på det här. Det jobbiga är ju att få väck det här. När man inte har några naglar. Och det är inte alltid att den här petar. Amen. Så. Sen viker den alltid åt sidan så blir det lättare att dra den då. Så. Nu ska vi se då så vi sätter detta på rätt köl. Eller precis. Alltså en hjälm, men jag säger ju inte så här svart va. Så att jag tänkte jag sätter, jag vill ha mer vitt uppåt ju. Så det svarta ska gå neråt. Så tänk på det att ni sätter det i kanten så här. Jag ska bara. Så. Så den sitter upp till. Sen är det bara till att dra i den här tejpremsan då.
och styra så gott det går. Och nu ser jag det fortfarande, är de inte tillräckligt långa då. Så får vi myckla ihop någonting. Och återigen så behöver inte den vara så hiskligt lång. Och så ska vi få en penna. Det är mycket lättare om man formar den så här, för den blir mer medgörlig då. Men titta, det är jättelätt att få den här plötsligt. En gångs skull. Så. Nu vet jag inte, nu kan det vara att jag är utanför bild. Lite. Jag måste hålla den mot bröstkorgen när jag gör det här, för annars så kan jag inte styra. Så, då ska vi bara klippa bort en bit. Så. Sen ska du blommor och sånt här på, så det här kommer inte att synas så mycket sen. Att det blir så bulligt och tjockt. Så. Det var så långt. Sen ville jag ju ha, vad jag nu gjorde av det där bandet. Här. Alltså detta bandet, jag gillar det. Det är från, jag ska inte säga vad det är från, men kanske. Men det är bra. Och jag tyckte att det gjorde, den där är ju inte riktigt med mig. Ja. Det gjorde ju faktiskt det hela här. Man satte på det där. Lite annorlunda. Så jag tänkte, jag vill ju ha det igen då. Men sen vet jag inte, det kanske inte är så snyggt här nere. Jo, det är nog. Vi kör på den ändå. Den var lite mäckig att måla dit till och sig, men limma dit. För att alltså band är ju alltid mäckiga när man ska limma, men just detta är ju det, för här kan man bara sätta på på den lilla pricken då. Och så får man då sitta så här. Åh. Nej, du ser, den fastnar ju inte ens. Man håller tag lite till. Och så får man då snurra, så har det snott sig hela tiden. Med, vet du. Så. Och då får man ju sätta på några prickar så här. Så. För att man då ska kunna få det hyfsat rakt. Så får man hålla en stund. Mössan är liksom fortfarande klistrig på insidan. Och det kommer den ju vara ett tag till. Vi blir färdiga. Denna var det är lättare att sätta på denna. Just detta bandet i alla fall. Nu då. Så det är limmet hinner torka liksom. Sen sätter jag ju inte alltid på varje, utan sätter varannan eller var tredje eller sådär. Jag tänker det behöver inte vara på varje. Det håller rätt bra när det väl håller. När det väl har satt sig så håller det rätt bra. Och sen ska det på blommor och lite sånt skit också. Så att det blir nog bra. Det enda jobbiga är ju som sagt att det här bandet snår sig då hela tiden. Men snyggt är det, och då får man stå ut med att snå sig. Eller jag gillar det. Alltså. Ja. Sen blir det inte så jävla rakt, för att jag har ju inte. Ja,
jag har ju inte så jättebra ögonmått. Och jag har funderat mycket på varför det är så, men jag har kommit på det att det är för att jag är nog ganska sned. Alltså så. Jag har en halv centimeter kortare på ena benet. Det kan vara det. Så klipper jag av den där. Och så sätter vi fast den så de sitter dubbelt på den sista. Eller på den första. Det är du då. Ja, han hade redan lim. Så. Det var ju det lilla. Sen tänkte jag så här. Jag ska testa en grej som jag inte gjorde på den andra. För på insidan på den andra. Jag glömde att visa bloggen. Men på den insidan på den andra så gjorde jag bara så här. Med ett sånt papper. Det vill jag inte göra nu. Utan nu vill jag ju ha gult och blått papper, tänkte jag. Så då gör vi så här. Då börjar vi rita igen. Och då ritar vi de två innersta cirklarna, tänkte jag. Jag vet inte om ni ser någonting. En blå, höll upp sig, men den var gul. Och så kör vi en blå också. Så. Så skulle det alltså klippas ut. Så, jag är inte så himla bra på att klippa varken rakt eller runt, men... som det blir. Jag kan inte ens rita ett rakt streck även om jag har en linjal. Det blir ändå snett. Försök med det ni. Jag till och med skulle klippa tyg en gång. Och då bara för att jag skulle få det rakt. Jag skulle syga det in. Så tänkte jag att jag får skaffa en sån här lasersax. Så det gjorde jag idag. Och den här lasersaxen är ju en sax så, och så lyser det ju laser då. Så ja, det blir bra att klippa utan. Och när jag bara hade klippt färdigt så var det allt annat än rakt, kan jag säga. Så att, nej, jag är inte så där duktig på att klippa rakt. Nu ser jag när jag kommer utan. Och, men jag har ju ändå en linje att följa. Men nej. Det ska synas att det är hemmabygge, eller hur? Så. Måste jag bara ta en drickepaus igen. Eller vätskepaus, för det är som att springa maraton. Sen är det så att jag tänkte att jag skulle klippa dessa nu. I fyra delar. Och det blir ju roligt liksom. Men... jag tror jag viker dem först. Mycket enklare tror jag. Så, och så, där kan man ju dela kanske. Nej, det är nog dumt. Eller jo, vi delar det där förresten. Så, och så delar vi dem så sen med. Det är bra. Jag är inte ens säker på att den här idén funkar som jag vill. Men... det återstår sen. Det var där jag skulle dela. Så. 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 Och så. Jag tänkte man skulle ha ihop de här på något sätt. Så. Och sen så sätter vi. Den så. Och så sätter vi. Vad blir det nu då? Va? Hur tänker jag nu då? Så blir det. Nej, det blir det inte. Så blir det. Men den skulle vara blå där med. Hallå. Hur tänker jag nu? Så. Och så. Och så kommer den. Så ska det vara. Ibland blir man helt snorig. Så någonting tänkte jag att vi ska limma ihop de här då. Så får det bli insidan så att säga. Tänkte jag. Så vi får se om det funkar som jag vill. Inte säkert. Det är inte ens säkert att det blir bra sådär.
Det är inte jämnt i alla fall. Jaja, ni kan säkert göra det jämnare bättre själva. Men det må ha hänt. Kan man ju bara klippa till sen i och för sig. Så att, och så sova. Den här idén gjorde jag inte på den andra, så att jag vet inte om den funkar. Det var bara en idé jag kom på nu. När jag ändå satt här och limmade liksom. Så att ja, vi får se om det funkar. Den ska ju ändå ner i mitten, så jag måste ändå klippa till den lite grann, för den kan inte vara så stor. Den är ju lite för stor. Så det gör ju ingenting. Se om han har satt sig här. Hoppla. Den var väldigt dum att klippa nu, kan jag säga. Flyger små bitar. Då. Och så trycker vi ner den, blir det perfekt. Så. Så, då är det ju liksom bara det här med själva dekorationen kvar och insidan här. Vi kan ju inte ha de här linjerna där, det ser inte klokt ut. Så då får vi ta... Vi får ta en... skärmaskin. Ja, så skär vi till några bitar. Och nu är det där, vad sa vi, att den bara 2 cm. Det kan den ju inte vara. 2,5 sa vi. Och det går ju inte riktigt. Den måste ju vara lite mindre, tror jag. Så vi kör precis innan 2,5, tror jag, blir alldeles lagom. Tror jag. Jag bara gissar på en höft. Och det bidde den. Och då kör vi en till. Så det blir ju 2,9 fick jag ju ha här då. Men som sagt, det är ju svårt att säga måtten åt er. För det är ju inte säkert att ni kör med den här ringen. Ni kanske kör med den stora ringen, eller så kanske ni kör med något annat. Varför blir inte dessa lika breda nu? Vad gjorde jag nu till jävligt? Nu sa att jag pratade för mycket. Den var ju lagom. Den blev ju för tjock. Det var inte heller samma här. Okay. Man ska inte prata för mycket. Då blir det galet. Vad satt jag denna på? Satt jag? Aj, jag satt ju. Jag tog ju 2,9. Ja, tänk om det hade varit livesändning. Då hade ni kunnat sätta till mig. Det är ju 2,4 jag ska. Så. Och så är det ju samma visa igen då, att vi ska tejpa. Och då tar vi den här tjocka tejpen, eller den breda tejpen. Och så kör vi med våran penna. Där, och så mjukar vi till kanten lite. Och så ska vi ha en peter. Så. Och så var det ju det där att vi bara viker den till kanten då. Det är lättare att dra i den. Sätter vi den. Och nu då så är ju kruxet att innan du nu börjar klistra, se till så att du har den ända nere i botten mot det vita. Annars blir den ju väldigt, väldigt sned. Och det vill vi ju inte. Det kommer nog den att det blir i alla fall, så att ja, men, det är onödigt att göra den först ner.
Så där kommer vi snett, det kände jag direkt liksom. För det är ju det att när man väl har satt fast den så är den väldigt, väldigt svår att dra upp. Och går inte det att möffla till den då, så får man ju helt enkelt klippa i efterhand. Helt enkelt. Om det nu skulle bli snett. Det fick jag göra på den andra också. Det var en liten bit som kom ut av det, men mucklar vi till sen. Så, den räckte ju inte hela vägen. Då får vi ta tre, en liten bit till. Och så ska vi ha en tejp. Då tycker jag inte om att de här kanterna är så jäkla sneda. Men som ni ser, jag klipper inte av. Så. Och så penna. Sen behöver vi faktiskt bara ha en sån bit, tror jag. Tänkte jag inte på. Ta den andra till nästa stället då. Så. Och så ska vi ha en petare. Så. Sätter jag ner hela här då. Det är lättare att styra. Så att den verkligen kommer ner i botten då. Så. Det behöver jag, som behöver jag inte mer. Så kan jag klippa av där. Om inte saknar fastnar då. Så. Det var det. Nu ser vi, behövde klippa till. Den behövde klippa bort. Nej, men det vill inte redan peta, vi väl in den istället då. Så. Ja. Så. Och då är det ju så här att, då ska vi kan lägga på den här nu. Vill man nu då skriva sin hälsning här, så kan man göra det nu innan. Och du ser, den här gula färgen är så anskrämligt ful, för den är senapsgul på den sidan. Och där är den mer ljusgul. Därför valde jag att ta baksidan då. Och då pressar man ju ner, och du behöver inte ens limma fast den, för den sitter. Som färger, när du väl har fått ner den. Och då kommer vi till det roliga, dekorationer. Och då har jag ju gjort lite blommor här som jag hoppas är torra nu. De kommer dock inte få några pärlor. Alltså såna här små mini pärlor kommer de inte. Om jag nu kan hitta dem, där var de. Så ska vi se om vi har några sådana gula och blåa i den här pärlödan. Ljusblå har vi, men det är ju inte så himla farligt. Ja, kan gå. Det värsta fallet var gula i alla fall. Ja, där var ju mörkblå. Nej, gud, det skum. Var inte fina, då får det hellre bli de ljusblå. Tyckte jag. Ja, det får det bli. Så de kör vi surprisen. Och nu kommer den, hade vi där. Så behöver den vara torra. Sen vet jag att ibland brukar jag sätta blommor. Alltså så här. Två och två och så, va? Jag vet inte riktigt om jag ska göra det med några av dessa kanske. Men jag tycker, nej. Det är svårt. Det är svårt. De här små går ju inte att göra så med det, kan jag säga det direkt. De är så hyskligt små. Så att det får bli bara såna här enkla. Och jag är ju helt saglig tokig i de här blå, i de små blommorna. Jag tycker de är så vackra, så att då de gjorde det här lila kortet med, om ni såg det på bloggen nu i förra veckan, tror jag det var. Men de är så fina. Så det. Och då har jag gjort, alltså de här blommorna har jag ju stämplat upp innan. Och
inkat in dem och sen har jag då lagt på glossy, eller böjt till dem och lagt på glossy då. Just för att jag skulle ha lite färbrött i alla fall. Jag har ingen aning. Hoppa! Jag har ingen aning om hur lång den här videon har blivit redan. Så att, och så visste jag inte vilken storlek blommorna jag ville ha eller sådär. Så tänkte jag, men då gör vi några stycken då. Så. Det är väl bra. Så, oj, han var lite snett. De här är ju lite större då. Det är ju tre olika sorts blommor här tror jag. En, två, tre. Men det kan ju vara kul att blanda. Tänkte jag. Sen dessa vet jag om det passar med de små. Jo, jag gjorde det. Ja. Men. Jag måste köpa nya pincetter. Är det någon av er som tittar på den här filmen nu som har någon sån här jättebra pincett? Som ni, den här är ju helt värdelös. Men om ni har någon sån här jättebra favoritpincett som ni vet ni har köpt. Och ni vet var ni har köpt den och sådär. Så får ni hemskt gärna skicka en länk till mig på Facebook eller på Instagram. Det går bra vilket som. Bara det blir någon länk. För jag måste ha tag på nöje och bli skogstok. Men han är så dålig. Så, det var dem. Nu kör vi de gula. Och de, som sagt, de stora blommorna brukar jag sätta ihop två och två. Jag tänkte, jag gör inte det nu. De är rätt fina att ha på sig själva också. Sen kommer jag kanske inte använda alla de här blommorna. Det blir väl alldeles på tok för mycket. Men... Nej, men hallå. Jag vill inte. Det blev för tok för mycket blommor kanske, men sen vill man då, om man tycker att de här pärlorna är lite fäster lite dåligt, så kan man ju alltid limma fast dem. Men jag tänker, jag gör inte det nu heller. Jag hoppas på att det funkar ändå. Jag skulle annars ha fått sitta till midnatt. Och det vill vi inte. Så. Lägger vi iväg det åt sidan. Så. Då ska vi se hur vi ska göra här. Sen kan man ju välja om man vill stämpla student och massa sånt där på också såklart. Eller skriva namnet eller någon, vad man nu vill. Jag har inte tänkt göra någonting sånt, utan det gör jag på insidan. Plus att det inte är jag som ska ha det här. Så att det, ja, vi får börja med att öppna limmet. Vi får se om han vill som jag vill. Ja, det vill han faktiskt. Så. Och den är bra. Och då är det bara att börja limma och se var man ska sätta blommorna någonstans. Alltså man kan ju limma dessa med vad heter det? Flytlim höll upp sig. Limpistolen. Men samtidigt så. Detta bokbindarlimmet, det håller så fruktansvärt bra. Så att man behöver faktiskt inte det. Om man nu inte rör det innan det är torrt givetvis. Men... Sen fördelen är att man kan trycka inifrån också. Så det är bra. Jag skulle ha den på det hållet så jag ser hur det ska vara. Det är ju det här med hur man ska få dit alla blommor, hur man ska lägga dem och massa sånt där. Prata lite för mig själv här. Så. Kan man lägga en sån. Sen kan man lägga en sån. Och så kan man väl. Kanske nej, den var för stor. Nu ska vi ha en gul där kanske. Så.
Och så går man ner och så, ja, det blir nog bra. Jag var bara tvungen att testa lite först. För det här tar ju sin lilla stund att sitta och mäckla med blommor så här. Men... ni får ha lite tålamod eller så kommer vi gå och dricka kaffe eller något. Vad vet jag. Och sen är det ju frågan då. Ska man göra som amerikanerna gör och sätta vräka på blommor? Eller ska man bara sätta... ja, där plöjer pärlan. Ska man bara sätta lite? Nu ska vi nog ha på en pärla där innan vi glömmer det här. Vad är min sån nu då? Hade inte jag en väldigt dålig pincett här för en stund sedan? Ja, ja. Ja, nu var den ju extremt dålig såklart. Jag hittade i alla fall pincetten. Jo, vad sa jag? Blommor. Ska man, alltså amerikanerna har ju inte förstått det här begreppet less is more. De kör ju extremt väldigt mycket blommor. Och rysch och pysch. Och jox. Men det är väl en smaksak antar jag. Men jag har aldrig riktigt... alltså jag tycker det är snyggt när de gör det. Men jag har liksom aldrig förstått mig på det. Alltså så, jag får inte till det själv. Så snyggt. Det är ju så. Jag måste sätta den där kanske. Mm. Så, sen kan man ju då istället för att man fortsätter bygga det här nu, tänkte jag att man kunde göra likadant fast i motsatta hörnan kanske. Om vi kan få till det, men om jag har så pass mycket blommor, nu har jag ingen mer som blå, då blir det en gul, så blir det tvärt emot, men det gör ingenting. Det kanske man kan. Ja, det måste ju gå så, ja, det, vi kör på det. Vi må pröve. Som dansken sa, höll upp sig. Just nu är jag genomsvett för det här är så varmt, kan jag säga. Vi gör lite vätskepaus. Lite bubblor. Ja, ja. Så, så börjar vi med en blå där då. Jag försöker ju skinna på det här då. Så att inte filmen ska bli så lång, men det går ju inte. Jag visste att den skulle bli så lång, jag hoppas bara att det blir någonting nu så jag inte behöver göra om det igen, för då blir jag ju skogstokig. Nu ska vi se, nu tänkte vi inte. Ja. Sätter vi väl den där borta då. Ska hon gul emellan dig? Så är det man sitter och pratar för mycket, det blir gärna galet då. Ja. Så, och sen så ska vi väl... skulle vi ju ha den då. Då har det blivit bra då. Fast då kan vi köra den istället för att det ska vara en blå där nere då. Pratar för mig själv igen. Som ni hör. Så. Och sen så sätter vi denna stora mitt fram tänkte jag. Eller vi ska ha en liten mitt fram. Liten eller stor? Nej, så vi tar den stora. Tror jag. Så. Sen vill man så kan man sätta de små. Kan man göra. Man kommer på mer och mer hela tiden liksom. Den här blir aldrig färdig.
Den andra hade jag i och för sig, hade jag ju band på också, det vet jag inte riktigt om jag ska ha på denna faktiskt. Tycker inte det passar sig på denna när vi har så mycket blommor. Och just nu så vill jag ha blommorna. Ja. Den blev inte så tokig. Så att då är den ju faktiskt klar nu kan jag tycka. Och grejen är att vill man nu då så kan man, du kan ju stämpla här student eller nu är du student eller vad man vill. Och här kan man ju skriva namnet på studenten eller årtalet ska jag nog sätta dit tror jag. Men det har jag inte utstansat och det kan jag göra utanför kameran. Och sen här inne det så skriver man då till och från tänkte jag. Så det var det hela mina vänner. Ganska så söt, eller hur? Inte alls tokig. Så tack för att ni tittade. Ha det så bra. Hej då.